vloggen sponsras av och är i samarbete med skistart.com. Här handlar jag alla mina olika träningsprylar och allting till det. Ofta har de bra erbjudanden och de har också ett stort utbud av allt man kan tänka sig som konditionsidrottare skulle jag säga. Så spana in skistart.com. Tack Skistart! Tjena, tjena, tjena! Välkomna till en ny vlogg! Idag är det måndag, jag har gjort första riktiga arbetsdagen. Det gick bra när man väl kom dit och sådär. Det var jobbigt igår liksom, jag skulle åka hem från stugan och sådär. Vi var ledsna allihopa och Alfons var ledsen och så. Och Boris var ju där och han tyckte det var jobbigt att lämna honom och jobbigt att lämna farmor och farfar och Jone och sådär. Men det var ändå skönt att han idag på morgonen studsade omkring och tyckte att det skulle vara kul att komma tillbaka till sin skola då. Nu var det bara fritids första två måndag tisdag här för honom och sen började han skola på onsdag. Så är det. Jag ska springa typ en timme nu tänkte jag. Får vi se, jag går lite på filen kanske bara att jag kör lite halvhårt en timme och sen ska jag springa på hans cykelträning också. Så det är det som är tanken idag. Vi ses! Oj! Jag kör runt Bysjörundan som vanligt. Och sen kör jag varannan kilometer, alltså första och udda. Lite lättare varannan, de jämna kilometrarna lite hårdare. Ont i gluteus och ont i vaderna sen i Vasastafetten. Det blev jobbigt det där. 15,32 km, 1 timme prick, 3,55 tempo. Och så har ni kilometertiden här. Nu ska jag hämta Alfons. Ses nog inte förrän imorgon. Eller onsdag kanske till och med. Tjo hej! Tjena! Välkomna tillbaks till vloggen igen då. Det är onsdag idag. Jag har lämnat Alfons på skolan idag. Idag var hans första riktiga skoldag i årskurs 1 nu då. Förra året gick han ju i F-klass som ni kanske förstår. Han var lite pirrig och sådär men han var också lite taggad. Ja, det gick bättre än förra året. Förra året var man ju lite mer känslosam än i år. I år gick det ändå helt okej. Stå här i förrådet nu och förbereda dagens träning. Så här ser fästet ut som jag har kameran på. Och sen är det någon sån här också ett fäste för kameran då. Så klickar man bara i det här så sitter kameran där. Och så kan jag ha det åt båda hållen som ni har sett. Nya hjul, nya fyror på de här. Ett av mina LPX-par, både fram och bak, satte jag på dem dagen. Satte även på det på mina Svenor-skidor. Men här hade jag bara, jag hade 6 nya framhjul som jag gjorde om till 2 av dem gjorde om till bakhjul. Har man bara den här verktygen som är som någon don typ från Svenor, då är det jävligt lätt att byta. Det går även utan dem, men det blir lite krångligare. I förväg har jag knackat ur lite backspärrar från gamla hjul. För de som inte vet så är det fram- och bakhjulen är samma, i alla fall på LPX och Svenor. Så tar man ur ett lager, sen tar man ur den här framaxeln med hylsan och det, knackar i backspärren, sätter i bakaxel istället och så är det andra muttrar till dem. Och så har man bakhjul. Jag har sparat lite gamla hjul, jag har sparat även alla de här hjulen nu. Jag brukar vara duktig på att kasta saker men det kan vara bra att ha lite extra reservdelar ifall det behövs och så. Så då har jag det, sen har jag bytt på, ja nu har jag nya fräscha hjul och i och med att jag går runt på 2 par LPX-4 och 1 par Svenor-4. Det är de 3 jag rullar på mest. Sen har jag de här 3:orna också som jag typ inte använder så ofta. Det tar längre tid innan de blir slut liksom. Sen har jag bytt spetsar. Jag vill egentligen inte köra. Jag ska köra stakintervaller idag. Jag vill egentligen inte köra stakintervaller första passet med nya stavar. Men nu blir det så idag då. För att det är lätt hänt att de spricker när de är så här nya och rejält spetsiga. Jag hoppas att det funkar idag. Remmarna har jag inte bytt än. Jag vill inte slösa på mitt sista par än. Utan det går att laga de här. De verkar hålla än så länge i alla fall. Och istället för att bara köra på cykelbanan mellan Falun och Borlänge idag så ska jag köra stakintervaller längs med min runda till Falun via Dalsjö och Aspeboda, Olsbacka, Källviken och sen cykelbanan hem. Jag ska köra 3x3,20 först. Jag satt bara och knepade ihop lite på toan innan. 3x3,20 med en minuts vila. Och sen är det 20 minuter där jag kör varannan minut lite hårdare, varannan minut flyt. Det andra blocket och sen tredje blocket var 10x30-30. Fjärde blocket är 6x5 minuter med en halv minuts vila.
Och sista blocket är 10x10x20, det blir lite mer som impulser då. Så det, har jag räknat rätt så ska det vara 1 timme och 15 minuter i intervalltid då. Och nu ska det börja regna. Kul, hej. Ses där ute. Ciao. Så där då, nu har jag värmt upp en timme, jag är i Ornäs. Det kommer att bli de här olika fem blocken då, med diverse intervaller. Vi har programmerat in i klockan och så vilan mellan blocken, då har jag satt det till vila tills tryck på läpknapp. Så då får man ju se vart det blir, det var lämpligt att köra. Första blocket blir väl från Ornäs mot Aspeboda, andra blocket och tredje blir från Aspeboda typ förbi Olsbacka och mot Källviken. Fjärde blocket blir väl, ja men jag börjar väl nere i Ingarvet och så ta längs cykelbanan, fjärde och femte blocket då. Får vi se, går tungt med blöt asfalt som vanligt då, motvind, halvt och nya fyror. Så det blir roligt då. Se mig hem innan det blir mörkt då. Nu har jag gjort tre block. Nu ska jag ta mig in till Falun. Byta sida på skidorna. Sen är det 6x5 minuter med en halv minuts vila och 10x10x20. Ja, då är det dags för sista blocket då. 10x20. 10 sekunder max typ. Och 20 sekunder vila. 10 stycken. Jag börjar bli trött nu. Fy fan, och blött så in i helvete. Det går tungt. Men det är kul. Så det är huvudsaken. Intervallerna klarar det inte än.
fy fan. Efter de där 10x30-30 när jag var över Källviken, då råkade jag klanta till det på något sätt. Jag råkade göra en mellantid där. Och ja, så då blev det något fel också. Så jag tog två mellantider så att det blev vila. Så att jag körde därifrån då. Sen när jag egentligen var klar på enligt klockan, då hade jag en 5 minuter kvar då. Det var här på 2.93 och sen var det 10.20. Ja, det gick ju tungt då som sagt, men nya hjul, blött, halvblåsigt. Så det var väl ändå bra, jag klarade över 20 på de flesta som inte var liksom bara uppför. Så det var väl ändå skapligt. 3 timmar nu, det blir väl fan närmare 3.40. Sen blir det maxstyrka nummer 1 av 2 och psykryta. Ja, så var det idag. Världens jävla knöl har jag. För något år sedan vet jag att jag hade typ senknar i handleder och så. Och fått lite ont ibland av när jag stakar. Så det är väl någon inflammerad grej. Överansträngning eller något. Jag har tejpat fast liggunderlagsdelar här. Ja, de ser ju ut som hej kom och ja, ni vet. Men man vill ju spara på grejerna så länge det går. Vi får se om det hjälper med händerna och den här tejpen och så. Men ja, det gör inte så ont liksom. Det känns lite från och till när man kör och sen går det över och så. Ja, ni vet. Jag ska ut och köra. Jag hoppas på att få in 4 timmar idag och 10-20 impulser. Stakning idag på mina Svenor 4 nu då, som är nya hjul. Sen blir det maxstyrka nummer 2 av 2. 3.45 var jag ute igår och vingla. Ja, ses där ute. Tjo hej. Nybrobackarna typ, eller typ Nybrobackarna ute på Tunaslätten. Blåser som fan, det börjar regna nu igen. Nu kommer in en ny jävla regnperiod där det ska regna varenda jävla dag. Jag har kört 1,5 snart, pigg och glad som vanligt. Gustavs, kör 2 timmar, 34 kilometer. Passerar just Milsbo, nu är jag snart i Torsång, fan det kommer inte bli. Jag måste åka någon jävla skarv för att få upp 4 timmar. 2.40 nu typ. Och det kommer börja regna när som helst också. Så jävla kul. Åh vad less jag är. Åh vad trött jag är. Åh vad kul jag har. 15 impulser har jag kört. 5 i timmen. Så det är 5 kvar sån också då bara. 4 timmar. 67,9 kilometer stakning på Svenor 4. Och 20 impulser. Såklart börjar det regna på slutet. Vilket jävla slav jag har här alltså. Ja. Nu ska jag köra maxstyrka 2 av 2. Vi ses imorgon. Ja, fredag, första helgen sen jobbet började. Fick man hem en lapp här från någon advokat som om jag inte accepterar växelvis boende bla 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 så ska anse hon att hon ska ha rätt till stadigvarande boende hos henne med Alfons. Accepterar inte så ska hon ansöka om stämning och då blir det någon tingsrätt och grejer. Och 10 dagar hade jag på mig. Ja, så jag har liksom, jag har inte gjort något fel, inte gjort något dumt. Jag vill bara inte ändra ett schema som fungerar. Och det är bara en massa, hon anser bästa för Alfons och hon anser och bla bla bla. Men jaha, men som sagt, jag har fortfarande inte gjort någonting mig veteligen fel i det här. Jag ska nästa fredag in till familjerätten på något informationssamtal. Jag meddelade den här advokaten att nästa fredag när jag skapade det samtalet då har det gått 10 dagar så jag måste få lite längre tid och då fick jag det till 2 september i alla fall. Ja, så får jag höra vad de säger då och sen har jag kontaktat någon, mejlat till någon advokat och rådfrågat. Men jag vill liksom inte lägga en massa pengar på tingsrätter och grejer. Jag har liksom inte gjort, jag vet inte varför liksom.
Jättekonstigt. Ja, så nu har det gått en 3 timmar sedan jag slutade jobbet. Jag ska iväg och äta med en kompis och några på stan då. Men jag måste träna lite först. Men luften gick ur mig en aning. Mer än vanligt. Jag ska springa i alla fall. Jag ska springa 2 timmar. Jag hade tänkt kört gluteus, det lär jag inte hinna. Och sen funderar jag på om jag ska köra någon form av naturlig intervall. Det kanske blir att jag springer upp till Mälsta. Så drar jag ett varv runt 7,5. Sen drar jag bort till Kärnaberget och så springer en lång rökare upp till toppen där. Sen får vi se vad det blir efter det då. Ja, så är det. Det är kul nästan jämt. Åh, fy fan, nu har jag kört en flytetröskel i en halvtimme, men kändes riktigt uselt i benen. Men ändå var farten hyfsat god. Nu startade jag i starten på 7,5, sprang ett varv. Tidigare rekordet, jag kollade segmentet innan, det var 29,52 på mig. Men då körde jag 7,5, 5, 2,5, så körde jag, strax över en timme då. Nu körde jag bara den här. Jag vet inte om det här ens kommer med på mitt segment nu då. För då var, när jag hade 29,52, då var segmentet 6,88 km. Nu hade jag en bit över 7. Men när jag kom runt i mål så hade jag 28,20 typ. Och fortsatte jag i 1,40 till så jag fick 30 minuter och det var 3,55 tempo. Riktigt rövig känsla som sagt. Ibland, i alla fall uppför, hugger det till i vaden och sådär. Får se om jag har en till halvfjösare i mig eller inte. Fy fan. Efter intervallen nummer 1 fick jag världens jävla magras. Helt förstörd. Trött som fan också. Så nu körde jag en lite lättare tröskel från någonstans vid övre Kärna upp på Kärnaberget. Jag hade väl 12,40 där på toppen. Och så fortsatte jag så att det blev 15 minuter. Det var ju typ, första 12,5 är liksom eländig och jävligt brant stig. Så jag hade väl 5,12 i snittfart. Och nu har jag kört 1,5 strax. Jag ska väl dra mig hemåt. Jag kör 5 stycken lättare, typ 60 meter koordinationslopp bara. Jag vågar inte trycka hårt för jag känner vaderna. Timmar 24,7 km. Får jag komplettera med gluteusstyrkan imorgon och söndag. När jag skyndar mig till middag. Inte en älg på balkongen så långt ögat kan nå. Ni som vet, ni vet. Ja, jävlar, det blir inte alltid som man tänkt sig. Men ja, det vore ju kul om det kunde bli det någon gång. Det var väl trevlig middag igår och sådär. Och planen var först att inte ta... bara dricka cola typ. Men sen blev det väl några öl och sådär. Och det var väldigt lugnt. Så det var absolut ingen fara på den biten. Men sen blev det väl lite sent ändå då. Och lite sällskap och sånt där. Vad sa du? Nej, jag hörde inte. Men jag ska ut och cykla nu. Cykrundan är tanken. Får hoppa, det verkar blåsa som fan. Och det ska regna. Men det är senare ikväll det, så vi får se om jag klarar mig. Förmodligen inte. But let's go!
helvete var det blixtrar då. Fan, jag tror jag han tittar bort i alla fall. Läxan nu, 3:45 på klockan. Jag är handla, jag är trött. Motvind i hundratals mil. Stanna till lite i Leksand för mina föräldrar och Jone och Lina var där och åt födelsedagsmiddag för Jone som har fyllt år i veckan. Så nu blir det mörkt innan jag kommer hem. Ja, nu kan ni slappna av mina kära vänner för jag är hemma igen. 5:21,5 i tid då, 170,76 km, 31,9 i snitt. Så det var väl en bra runda. Åh, bra fart ändå. Nu ska jag köra den gluteusstyrkan som inte blev av igår. Kör jag halva den och halva imorgon och sen ska jag köra lite kettlebellstyrka. Så nu kan vi kalla det en dag. Hoj hoj! Nej, det är tuffa tider nu. Får lov att gå och panta om man ska ha råd. Ja, söndag idag. Jag ska ge mig ut på veckans sista pass. Det var en kille som hade hört av sig som ville följa med på ett pass. Kom från Uppsala, så då får han väl följa med då. Ska staka i 5 timmar i tanken. Se om jag lägger in några impulser också. Sen ska jag göra klart andra halvan av gluteusstyrkan och lite T-rex och lite bålstabstyrka. Så blir det. Ja, nu står vi här i... snart i Djurås. Ja. Känns det bra att vara på psykvägarna? Ja, det är roligt. Var det så blåsigt som du trodde? Det har varit vindstilla hela ja. Dagen. Så det är ju fint i alla fall. Jag har kört 1.05, 1.08. Nu är jag nästan klara med dagens gärning. Nej, det är skönt. Följa vägen bara. Ja, Lagge var i farten. Han har ballat sina rumpskidor. Ja. Han är för jävla duktig, Lagge. Han verkar missa mina skidor. Vänster. Nu är vi i Yngsjön. 2.48 och typ snart 5 mil. 49,6 typ. Nu ska vi tanka upp Lillis lite. Men... vi ska bli tjocka nu, för dricka cola. Ja, tjockare ska jag bli. Vi har kört 5 impulser per timme 3 gånger nu då, sen blir det 2 gånger till det. Så vi blir 25 farthöjningar på det här passet då. Ja, ja. Det rullar på. Vi ska förhoppningsvis ha bra vind nu i alla fall. Så det ser vi fram emot, yes. Oh, man har ju lite att åka med tydligen. Finns lite resurser. I biceps. Oh ja, det var kul. Tack Marcus, stöggar! Hände ingenting. Lagg eller hit och rädda mig nu. Stå still. Ja, nu har vi 4.05 och snart 73 km. Nu är det inte så långt kvar. Jättekul. Är du pigg? Jätte. Ja, bra. Skönt. 5 impulser kvar. Jag tror Lillis åkt på en smäll. Det är inte lätt att hänga med. En gammal psykgubbe när han får komma igång i sitt essay, sina timjagningshysteribubblor. 4.5 timme, 25 impulser gjorda, 8 mil.
blåser olagligt mycket. Ja, då får vi tacka då. Vad får rundan 1-10? 10. Jävlar. Ja, det var bra krigat. Ja, det är sant. Adam skickade in mig på sosserötter. Ja, det är för att jag rösta på dem. Ja, bra. Det är för att jag åker med så lätta rull jämt och då får du slita som kommer med tunga rull. Ja. Ja, bra jobbat. Samma. Tack. 5.05 blev det då. Får tacka Albin Bolund som hörde av sig, jag ville hänga med. Det var väl ändå kul med lite sällskap när man alltid kör själv. 17.9 i snitt, det var ändå bra. 25 impulser, Svenor 4. Med styrkan jag ska köra nu så landar veckan på 23 timmar och 20 minuter och 44,5 mil typ, så det var ändå bra. Nu går vi här i väntans tider inför tingsrätt och fängelsedomar och allt vad det blir. Nej då, det ska väl... Eller så går det åt helvete som allt annat. Vi får se. Klockan är 7:30, jag ska ju klart styrkan och allt det där och jag tar ju en halv evighet och plockar tillbaka och fixar alla prylar man har haft och vlogga och sådär, så det blir natt idag igen. Så att, men det var det vi hade för den här vloggen och tack för att ni har tittat. Nu måste ni gilla och dela och kommentera och prenumerera på kanalen om ni inte gör det. Så ses vi nästa vecka igen. Tack för den här gången. Tja!